1323 i röd, 1324, inte 29 där, 24 ska det vara, i gul. Dividera täljare och nämnare med 2, det vill säga förkorta med 2. Så den här gången vi ska förkorta, ska A är 12 och vi har 20. Vi skulle förkorta med 2. Vi dividerar båda täljaren och nämnaren med 2. 6 tiondelar. Man kan göra en gång till. Jag vet inte om vad er facit säger, men jag gör det en gång till. Så har jag 3 femtedelar. Mm. B. 36 44 delar. Så vi dividerar med 2, dividerar med 2, så får vi 18 och sen 22. Man kan göra en gång till. Vad blir det? 9 elftedelar. C. 28 44 delar. Med 2 så har vi, vad blir det? 14 22 delar. Med 2 igen så blir det 7 elftedelar. Så jag vet inte om de stannade här. Ska kolla. Mm, facit stannade i 6 tiondelar, i 18 tjugoandra och i 14 tjugoandra. Men det här är den enklaste form, den som jag har gjort. Den här är den enklaste form för 12 och 20. Enklaste form för 36 44 delar. Och enklaste form för 28 44 delar.